Nu får jag röna en annan roto, Andreas. Vad väntar du? Jeg tror det bliver godt. Nu kommer solen, og så forsvinder det meste af isen. Så skal vi nok kunne få fat, uden at glide af. Og Herman, han har klatret ruten, så må ikke også vi kan. Åh, Joshua. Du må hellere fortælle noget. Hvor er vi henne nu? Ja, det är en ord under strömmar sittlen i alltid där. Det bråter ner av här. Man ser att det sittlarna det är stappagröt det dotter ner och vi så nu. Det är som tvåstligt. Tror du, der er flest lunder eller flest rotter? Här är inte lunt där. Jo, du var så espen i Johanne vi säger att det blev inte problem. Vad helt nu nu? Ja, den bliver større og større, jo tættere man kommer på. Men det skal nok gå alligevel. Andreas, vis mig allt som du hever här av forskjellige och belton så är det som är jävla så jag kan det då. Så är det nogle kvikkarbiner her til at klippe sig ind i væggen. Hvor jeg var sådan du har det så la på ja. Hvad er det der? Der er lidt kvikkarbiner til lige hurtigt at klippe sig ind i væggen med. Den er jo boltet. Så er jeg lidt slynger. Så er jeg lidt prosik og lidt prosel med. Så er jeg nogle andre slynger. Så har jeg nogle nødder her til at klippe ind i nogle sprækker. Ja, det er så spændende, det er jo det mekaniske. Hvad er det? Det er sådan nogle Friends eller Camelots. Det er lidt, man kalder dem forskelligt afhængigt af om de låser i begge sider eller den ene side. Men ja, så viser man så der. Og så viser man så der kan så. Ja, det kan jeg. Se, vi finder en god sprække et sted. Så vi finder noget, vi kan klippe ind i her. Måske der er lidt den der. Der er en lidt større en her. Ja, for eksempel. Jeg skal lidt længere ind. Sådan der. Hvor har det helt død? Det holder. Det jeg tror. Jeg bliver revet over, før den bliver revet ud. Jeg tror først. Ja. Jeg tror den er cross af Kjolmen, den er en ren cross. Hvad er det? Det er fordi det er førstehjælpshjelmen. Ja. Så det er mig, der skal falde ned til sidst. Så er det der på Andreas. Hånden skal vi her og klatreren er vi her. Nu skal vi og der var en der. Så lad os ja. Klatreren skal vi her. Til 2. Så lad os. Og hånden her. Og detta må man checka väl och virkelig, så att hvis du över så får det bara jök. Det ser man när jag klättrar här. Här. Om den här. Just det då fast på här. Så där så Andreas. Klar att klättra. Helt klar. Yes. Super. Nej, kvicklarna. Det här är lite extra. Hoppa. Sikker lige. Jeg føler. Ja, nu var Andreas Ivars løjligt. Og ikke ordentlig på hvad han skal affære. Så ja, det er en
som vi skiljer honom rättliga vanskelig rota. Så jag har sikrat han här. Men det här är film. Och han sänder här uppe och spekulerar. Hon kan vi komma. En tutsen av vart ganska. Jag börjar nu, här tar vi video. Ja, nu är jag kommit upp på en hälfterna, ganska mer än hälfterna. Och Andreas ska upp här nere. Nu får han klara det. Nu har jag sett det då. Och jag orskar inte mig, så det gaus det. Men jag är nog med Andreas klar alla väg. Hej det Andreas! Ja. Akton Einar missar ett när runt. Så får Andreas Glut att pröva åter. Danskar versus Havnamäver. Bygdemäver och Havnamäver. Hur ser allt ut där för gången nu? Jag vet inte. Nu prövar vi att komma till toppen. Ja, nu har jag visst där hur man ska göra. Du har vist mig hvordan man gør, ja. Så tog jeg 7, så tager du 4, så tager jeg de sidste 7. Ja. Har vi nok? 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7. Der er akkurat nok. Nu är Andreas kommer upp här. Det ser gott ut. Hur ska han gå? Danke, Freund. Jo. Ja, nu är Andreas kommen upp. Nu får vi neråt. Vi är ju kommen upp, obviously. Som man säger. Och är väl klar över att det är Joas Steinbot som jag säger. Jag hoppas det kommer från ut av Facebook och sånt. Ja, det blir en short edge. Ja. Yes, nu är jag till. Jag har sett upp här så som vi har Lars Frusländaren. Einasta som kom till vilja, det var att det tog på. Det går snitt igen där nere, så inte han är också länkor så nu löser vi det. Löser inte en gång i ut i etchen. Så sätter vi fast i här ist. Så läs. Vad ska jag göra? Inte jag det, inte sen kan binda det. Det ska ju vara nära tvätt som man säger. Det ska allt vara så tryggt som möjligt. Jag vill säga, om jag en karabiner ungefär så ska jag inte ha vi. Så ska vi avhänga det på nu. Jag vet inte om jag kan göra mening, men det är ju så förnuft. Akkurat har jag hejden i hötten och jag är där förnuft. Det händer ju också ute och vi ut. Såleis. Det är en bremsa. Det är Prosec som är monter runt om. Det bremsar mig. Och detta här är en eisnig bremsa, men detta läser inte. Att det fer ut så kort. Jag vill säga att jag visste ju utan du skulle hämta och via sån här. Så bremsar det. Så är det dubbeltryck. Och det här är det nu. Ja, vet. Oops. Ja, gott det. Okej, det man inte för känna det. Då hittar jag om det är onkel fasta kanter. Ja, jag tror de är fina. Ja. Ska det komma upp att det då så får vi det hoppa då steinen. Det synes jeg vi skal i hvert fald ned og stå og følge suset. Så kommer vi upp att så kommer du inte ner här där. Nej. Vi är färdiga. Vi ses.